Långresan 2013 gick till Sydengland. Lite gungigt var det på Engelska kanalen innan vi började skymta de vita klipporna i Dover. Resan över tog en timme och en kvart. Till Stonehenge. Vi utrustades med audiofoner som under promenaden gav oss information om detta mäktiga byggnadsverk. Enligt beräkningar som gjorts skulle krävas över 100 man för att lyfta och frakta en enda av de 80 blåstenar av 40 milen. Medeltida staden Salisbury med cirka 40 000 invånare. Stadens mest kända besöksmål är katedralen. Kyrkan har mängder av statyer och inne i kyrkan finns Europas äldsta fungerande klocka. Framme i Portsmouth blev det en promenad till Lord Nelsons Victory. Fartyget som sjösattes 1759 användes vid slaget vid Trafalgar 1805 då brittiska flottan under Lord Nelson besegrade den fransk-spanska flottan. Till staden Rye och Cream Tea på ett jättemysigt men trångt ställe. Trädgård. Då kom regnet. Rummet med en av de första kopieringsmaskinerna. Och bios in i Eurotunnelns tåg. I Brygge blev det en kort promenad in till stadens centrum och till matstället De Halve Man. Åter i Laholm när det börjar skymma vid 9:30-tiden. Dag två av resan gick genom böljande landskap till Bodenwerder, den lilla staden där allting kretsar kring baron von Münchhausens bravader och äventyr. Och alla de konstverk som anspelar på Münchhausen. En lugn och stillsam resa uppströms floden. Och redan vid start påbörjades grillningen för dagens lunch ombord på båten. Här ett minnesmärke över förintelsen och andra världskriget. Väl framme i Celle, som är en stad med 75 000 invånare och som ligger vid floden Aller. På andra sidan så har vi Bomarmuseet.
Och det är ett museum. Det är sevärt. Det är definitivt sevärt. Det är tredje största i Tyskland. Första direktören när det här grundades 1892. Varje heltimme. Och då ringer klockorna och så kommer det ut figurer. Därför gjorde man ju de här höga fasaderna och väldigt djupa hus och utskjutande våningar som ni ser typexempel på här. Och Rolls buss med drygt 50 resenärer lämnar Sverige för resa till Polen. Merparten tillhör SKPF-avdelningen i Laholm. Ett glatt gäng som synes. På mindre vägar genom byar och samhällen. Här närmar vi oss staden Torun och den mäktiga stålbron över Wisla. Torun är Kopernikus huvudstad och många ville bli fotograferade tillsammans med honom och hans staty. I centrum finns också Raffsmannen som spelade så att grodorna försvann. Han kunde. Så framme vid Victoria Hotel, ett flott hotell i Warszawa. För två övernattningar. Och där vi är nu här i parken och så går man, eller åker man rakt fram, det ligger Gamla stan. Ja? I Lasienki-parken ser vi bland annat Chopin-monumentet. Senare har vi domkyrkan med grundtaket. Och också det finns det fontänenshow varje kvällen klockan 9 på kvällen. Väldigt fint stället också. Vi är bistar vid hotellet. Den byggnad som ni ser presidenten palacen, vi har statspresidenten som heter Andrzej Duda. Han slottsplatsen i mitten står Sigismund statyn. Sigismund den tredje Vasa. En gratis biljett. Ja? Också får man besöka alla fina rum. Ja? In till hotellet och i anslutning till den okände soldatens minnesplats finns en park. Det sker vaktombyte vid denna okända soldatens minnesplats. Så närmar vi oss Auschwitz och en lunch med schnitzel. Efter lunch och säkerhetskontroll tog en lågmäld och stundtals rörd guide emot oss och gav valda delar av denna oerhört mörka del av historien. Stankar efter en bränd sjö. Mina minster, tusentals människor som var varje dag. Laga mat. Kvinnor tyckte att de kan leva här med familjen. Man kan inte gå vilse, mina gäster. Vi glömmer aldrig Auschwitz. Gaskammaren hade kapacitet att avlida 700 människor per gång.
Bilder av allt som Krakows stadskärna kan visa. Befästningsanläggningen Barbakan. På Stortorget dominerar Mariakyrkan med sina två torn. Rådhustornet är det enda som finns kvar av rådhuset från 1300-talet. Med musiken från Kletzmers trio fortfarande ringande i öronen lämnades Hotell Wyspianski för resa till saltgruvan Vilischka. Och det fanns inga maskiner, va? Så man fick göra så. Rummet, det är det som jag sa, det är som kapell. Med hissarnas hjälp var vi snabbt uppe igen. Vi lämnar Danmark bakom oss och ljuset öppnar sig på den svenska sidan och Öresundsbron. Hallandsåsen passeras och Laholmarna stiger av efter en intressant resa tillsammans med många trevliga reskamrater. Det blir först ett besök på Gallertberget med citadellet och befrielsemonumentet. Boda, den västra delen, är mer ockuperad än den östra delen, Pep. En lämplig plats för fotografering. Monumentet, 36 meter högt, visar en kvinnogestalt som håller upp segerns och fredens palmkvist. Mattias kyrkans vackra tak. Stadens största torg med millenniummonumentet, skapat 1896, det vill säga vid tusenårsminnet av den ungerska statens bildande. Szentendre är en gammal konstnärsstad på Donaustranden med pittoreska miljöer och flera unika museer, till exempel Marsipanmuseet och Mikroartmuseet. Här är Mikroartmuseet med de riktigt små detaljerna. Saluhallen byggdes i slutet av 1800-talet och innehöll det mesta. Allt från grönsaker, kött, kläder och till souvenirer. Över Frihetsbron och till det välkända Gellertsbadet och med dess mäktiga fasad. Stora synagogan. I trädgården finns Raoul Wallenberg-minnet i form av en silverhängpil vars löv bär namn på ungerska judar som miste livet under kriget. I stadens östra utkant ligger Ferenc Puskás-stadion med plats för 38 000 åskådare. Gågatan slutar med ett marknadstorg där alla kan få sin hunger stillad. Ser man parlamentet. Ungerns största byggnad som uppfördes 1885. Där ser vi tecken på människans obeskrivliga ondska. På kajen strax norr om Kedjebron står 60 par slitna skor. Små barnskor, nätta damskor, stora herrkängor. Övergivna skor gjutna i järn. Monumentet har skapats av skulptören Goya Power till ett minne av tiotusentals judar som under andra världskrigets sista vinter sköts till döds vid Donaus strand av ungerska fascister. Innan de avrättades tog de av sig skorna. Kropparna dumpades bland isflaken i floden. Efter middagen en båttur på Donau med alla vackra byggnader och broar belysta. En häftig upplevelse. Mm.
Framme på en gård från 1800-talet med ett liv långt ifrån stadsbornas. Här finns också ovanliga djur. Den grisrasen heter Mango liksom. En åktur på vagn efter häst. En uppskattad uppvisning av chikos. Under middagen spelade en fantastisk scen av orkester. Efter den sista natten på hotellet säger vi tack och farväl. Äntrar bussen för en 2 dagars hemresa. Urlastning, först vid Maxi och sedan i Laholm och i Halmstad.